Men du vet, som jag sa här innan pausen, Marita, så tänkte vi att vi skulle hjälpa dig lite grann det här med att hitta kärleken. För du är sugen på att hitta kärleken igen. Eller? Ja, då, men... Jag vill, du får gärna säga. Jag vill inte flytta ihop med någon, eller? Du vill inte flytta ihop med någon? Nej. Men vad är det du vill ha då, liksom? Ja, vad tror du? Kanske en kram och lite kärlek och sådär för övrigt. Och ha det trevligt och dricka lite vin, kanske äta lite. Men han får bo hos sig själv? Ja, för fan inte hos mig, eller? Det är ju KK, kramkompis, som man brukar säga. Ja, lite bra. Men du, vi har i alla fall, vi tänkte reda ut vad du har för killsmak. Ola Conny, personalrabatten är inte det enda. Jag drar av, säger han. Ja, är du? Det är ingenting för dig, Marita. Det har vi en som älskar honom. Gör du det? Nej. En fru i Katrineholm. Hon hade stok igen. Oj. Ja. Men inte du, Gunnel. Du ser arg ut igen. Nej. Jag och min älskling hemma. Ja, men jag tänker till Marita. Efter Rufus nu. Ja. Till mig, menar hon. Skulle han inte passa till Marita, då? Han? Ja. Nej. Leif, 78. Mannenström är det. Nu är det kokta fläskestek. Han kan inte laga mat. Han kan inte laga mat. Han är en kändiskock, för helvete. Han är ju känd för att laga mat. Ja, men det är skit i. För jag köpte någon sån här en portion och den var han inblandad och gick inte att äta. Jag fick kasta. Oj! Ja, nej, det var inte bra. Här har vi en snygging. Joel Kinnaman, 39 år. Ja, cash, snabbhet och styrka, söker kvinna styrka. Han är inte dum, han alltså. Va? Han är inte dum, den. Nej då. Han ser elak ut. Tycker du? Ja. Ja, det gör jag. Titta ögonen på han. Jag tror han är lite ärlig. Tycker han är för ung? Han är lite för ung för mig. Jaha, du vill ha dem lite eller, i alla fall? Ja. Ja. Här är en bra kille. Glenn i CM59. Ja, han ska gifta sig nu. Ja, men träffar han Marita vet man aldrig vad som händer. Christer, 68. Något... Kan man älska någon på avstånd? Det har han gjort. Älska på avstånd? Ja, det har han. Han har varit med, vad heter hon? Ja, det ska du vara tyst om. Ja, men det jag har boken. Jag har boken. Tänker du på Lotta Engberg nu? Ja. Ja, men han nu är verkar arg på Christer. Han är lika skyldig som hon. Men vad då tänker ni att... Han kan i alla fall sjunga, så det är plus. Ja. Så Christer, ska vi ändå ta ja på honom? Ja, ett plus. Lotta Engberg är väl inte så dålig. Vi tar ja på Christer. Kanon. Om du gillade det där klippet från Breaking News och vill se mer av oss, det vill man väl? Jag vill. Förstås, så kan du prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal, och det gör du här. Mm, och vill du se hela avsnitt av Breaking News, och det vill du ju, så går du till Dplay här någonstans, i den här regionen. Här.